Så, nu känns det bättre. Min favorit ekosystemtjänst. Jag tror jag meddelade att det var kantarellplockning. Huruvida det är en ekosystemtjänst eller inte får vi höra lite senare här om det går rätt klassat. Men jag stannar där och går istället över till att säga att det är jättekul att se så många har valt att prioritera den här dagen. Kul att se er. Och min lilla presentation här blir väl snarare som en liten extra inledning till dagen. Den heter Utmaningar och möjligheter. Men den kanske egentligen då är välkomna igen till årets temadag för fortlöpande miljöanalys. De här dagarna som vi normalt sett har, som vi i fjol hade bytt ut mot en så kallad idébuss. De är tänkta då att vara en träffpunkt för SLU:s miljöanalytiker och även andra intresserade. Att vi jobbar ju på väldigt många olika orter att få en möjlighet att träffas någon gång om året i alla fall och diskutera frågorna gemensamt. Men också att vi tar tillfället i akt och presenterar, diskuterar en aktuell fråga. Och i år är det ekosystemtjänster som sagt var, och eftermiddagen med parallella verkstäder kring aktuella frågor som engagerar oss. Vi brukar passa på att säga några ord om fortlöpande miljöanalys varje gång också. Det är ju SLU:s tredje ben lite grann vid sidan av forskning och utbildning. Eget redovisningsområde sedan mitten av 90-talet. Det har varit en gradvis expansion, säger vi. Nu har jag fått lägga till här att fram till de senaste åren, nu knackar, det går lite knackigt just nu som vi kommer tillbaka till tyvärr. Men det är ökande internationell efterfrågan, om vi ser trenden ändå. Va? Det är ju väldigt mycket ökande önskemål om information om tillstånd, förändringar i miljön. Internationellt, inklusive EU-lagstiftning, våra nationella ambitioner, miljökvalitetsmålen och så vidare. Va? Så att trenden är ju uppåt naturligtvis. Va? I nuläget så omsätter det ungefär 12% av SLU:s omsättning som är fortlöpande miljöanalys. Vad är fortlöpande miljöanalys? Den här figuren är tillverkad några år tillbaka av Eva Bringmark som jobbar centralt med de här frågorna också. Det, för att visa att det finns en ryggrad av att svara upp mot avnämarnas behov av beslutsunderlag. Ja. Så övervakningsprogram, löpande datainsamlingar, hantering av data, analyser som vänder sig direkt mot avnämarnas behov är ju kärnan då, ryggraden. Men sen finns det en hel massa verksamhet runt omkring också. Kopplingen till forskningen, så här, även utbildningen som gör att det här ligger så bra som det gör vid ett universitet som SLU. Många synergier mellan fortlöpande miljöanalys och forskning som vi försöker utveckla. Kortversionen är väl den här, va? Att vi kombinerar miljöövervakning med återkommande analyser till stöd för hållbar naturresursförvaltning. Så det är inte bara, det heter miljöanalys, men det handlar inte bara om miljöproblematik, frågeställningar också, utan också att ge information som leder till att vi ska kunna hushålla bra med naturresurserna, resurshushållningsfrågor. Miljöanalysprogrammen, 10 stycken, 5 stycken naturtypsinriktade, 5 stycken tematiska. Ambitionen är att jobba så här, fakultetsöverskridande, institutionsöverskridande. Så att vi samlar all miljöanalysverksamhet, i alla fall koordinerar oss internt inom SLU inom de här olika områdena med stöd av särskilt utpekade koordinatorer, varav många är här idag. Men också dels för att vi ska skapa bra helheter inom SLU, men också för att ha naturliga ingångar för externer då till vår verksamhet. Just nu då, det första punkten är lite tråkig. Det är ett tufft läge på grund av den stora osäkerheten och att vi troligen inte får fortsatt finansiering via landsbygdsprogrammet. Vi har fått ganska mycket pengar de senaste åren. Va? Att just nu känns det lite jobbigt att utveckla miljöanalysverksamheten vid SLU tyvärr. Men samtidigt så trenden externt är ju uppåt vad gäller alla önskemål från inte minst EU. Va? Det kommer hela tiden nya regleringar, internationella överenskommelser som gör att behoven av miljöanalysinformation ökar. Va? Några exempel här bara som vi måste svara upp
på från SLUs sida. Det här är bara några exempel bland en massa olika exempel. Vad kommande EU-förordning om främmande invasiva arter? Där kommer Mora att säga något lite mer om, i alla fall om de invasiva arterna. Det kommer säkert att kort beröra förordningen också. Kommer en kommande EU-strategi som rymmer informations inom skogsområdet som rymmer informationsfrågorna. Kartläggning, värdering, ekosystemtjänster är ju temat för idag. Va? Det vet vi väl inte riktigt än var det landar totalt sett. Men det är klart att det här kommer att mynna ut i behov av ny information. Rimligen, va? Implementering av marina direktivet etc. etc. Så även om vi inte så här, primärt har pengarna själva just nu, va, så har vi väldigt som utförare väldigt goda möjligheter fortsatt naturligtvis att få uppdrag, externa uppdrag. Årets tema, ekosystemtjänst, jag tror det var Anki som lade in det där. Förr kallades det jordbruk, skogsbruk och fiske, nu kallas det ekosystemtjänster. Och det där det är väl del lite grann då för att peka på den möjligen lilla begreppsförvirring som har uppstått, som vi kommer att få hjälp att reda ut av förmiddagens talare här. Att det är lite ny begreppsvärld för många, just ekosystemtjänster. Som inte alldeles enkelt möjligen man hittar in via det vi har pratat om tidigare från ett brukarperspektivet. Men det är ett viktigt tydliggörande av alla funktioner och processer som tidigare har tagits för givna. Det späs ut, ja, till en viss gräns. Det är väldigt mycket som jordbruket, skogsbruket, fisket etc. på något vis har tagit för givna, som kanske inte är givna i en värld av ökad press på naturresurserna. Vad man ser att störningar uppstår. Vi måste hantera det mer aktivt. Vi måste se vad som verkligen händer på ett annat sätt. Och ekosystemtjänster och miljöanalys. För ett utvecklat samhälle är det ju självklart då att man har kunskap om hur väl viktiga samhällsfunktioner fungerar. Men vad vet vi egentligen om alla ekosystemtjänster och vad borde vi veta? Rimligen finns det ett behov som kommer att utvecklas gradvis naturligtvis av miljöanalys för att kunna hantera de här frågorna på ett rationellt sätt i samhällsutvecklingen. Och naturligtvis självklart forskning och utbildningsdimensioner av det hela också. Ja, jag tror jag hade undertiteln i min inledning här. Då stod det nätverk för kraftsamling och kompetensutveckling. Nu hoppar vi raskt från ena frågan till nästa. Och bara peka på någonting här då som vi kommer att diskutera några av oss under eftermiddagen lite djupare. Men tänkte passa på att förmedla det bredare här också då. Att från och med 2013 finns vissa medel tillgängliga för SLU-internt nätverkande. För gemensam kompetensutveckling inom miljöanalysområdet. Vi finns ju på många olika platser. Det vore jättekul om vi lyckas till dagligdags också lite mera utnyttja varandras kompetens och samarbeta kring utvecklingsfrågor. Att det kan handla om nya analysmetoder som är relevanta för många olika verksamheter. Vad kan ny DNA-teknik för artidentifiering till exempel innebära? Nya statistiska metoder för analyser etc. etc. Gemensam omvärldsanalys. Som vi tänkte försöka slå ett slag för att få igång. Och hur gör man då för att komma igång med något sånt här? Det är inga jättepengar ska vi säga allra först. Men det är smörjmedel för att man ska kunna resa och träffas och arrangera. Plocka in experter och så vidare. Man kan antingen vara med under eftermiddagen för att diskutera det här eller också så pratar man om något annat i eftermiddag och tar direkt kontakt med Ann-Sofie Morén eller Göran Adelsköld senare. Som säkert de allra flesta känner till för att diskutera det här och alla goda idéer är välkomna. Ja. Tack. Och sen den här gamla klichén då med anspelning på det ekonomiska läget att det kan kännas som allra mörkast just före gryningen. Vi får se om och när det gryr för SLUs miljöanalys. Ja, tackar.